för 40 minuter och diskutera de här frågorna. Och då har vi, ska se, Agneta Börjesson från Miljöpartiet. Ja, du är suppleant i civilutskottet och i kulturutskottet. Cecilia Magnusson, Moderaterna. Du är kulturpolitisk talesperson. Eller gruppledare. Gruppledare, kulturutskottet, okej. Okay. Christer Nylander här, Folkpartiet. Talesperson i arbetsmarknadsfrågor. Och du har tidigare haft en position i kultur... En kultur... Vad var det? Ja, viceordförande i kulturutskottet. Så har det, just det. Och så Gunilla C. Karlsson från Socialdemokraterna som är kulturpolitisk talesperson. Så varmt välkomna. Och vi tänkte ni skulle få, vi kör ju med minuter här, vi är hårda, vi är konstnärerna. Men vi tänkte ni skulle få en liten kort stund var att säga någonting om någon ny offentlig konst som ni tycker bidrar på ett intressant sätt till offentlig miljö eller byggnad. Ja, vi börjar med Christer. Måste man säga ny? Jag kommer från Kristianstad och det är en stad som byggdes på 1600-talet och ser ut ungefär så här. Det är väldigt rätlinjiga gator, allting går i 90 grader. När man går genom Visby så slås man av hur vi påverkas av hur miljön ser ut. Man tänker på ett helt annat sätt när man sneklar sig runt här inne i gamla stan än om man går i Kristianstad där allting är rätlinjigt. Och det där tror jag är väldigt viktigt. För det här med konst och kultur i stadskärnan, det handlar inte bara om att det ska vara vackert. Det handlar inte bara om att det ska vara höja värdet på fastigheterna eller vara attraktivt för en stad. Utan det handlar också om hur det påverkar oss som människor. Ibland är det kanske så att en riktigt ful miljö är mer kreativt skapande för mig som människa än ett väldigt vackert miljö. Punken uppstod ju inte ur de vackraste miljöerna i Sverige till exempel. Beror på hur man tolkar ordet vacker. Precis. Ja, Agneta. Ja, jag måste då nämna Borås som jag tycker är ett väldigt gott exempel bland städer som har gjort väldigt mycket för att smycka sin stad. Och de har det nya textilmuseet och hela det området. Det är ju så spännande hur man har omvandlat en ganska tråkig fabriksmiljö till ett jättespännande hus och innehåll och allting är som en stor konstinstallation. Så att, ja, Borås och det nya textilområdet där. Mm. Gunilla? Jag tänkte lyfta fram en skulptur. Jag är ju från Göteborg och åker mycket tåg. Och då springer man oftast genom centralstationen och på centralstationen så står det en staty som är ett barn som står så här mot väggen. Och den heter Lek eller allvar. Och den där fångar, varje gång jag springer förbi där så fångar min blick den flickan som står där. Och när man har rubriken Lek eller allvar, då säger den ju väldigt mycket. För antingen så står hon och gråter eller så leker hon kurragömma. Det är min tolkning av det. Men den är väldigt stark. Och jag tror överhuvudtaget att jag som person har nog börjat att upptäcka just statyer i den offentliga miljön mer och mer. Och det är väl ibland sådär när man börjar fånga en sak. Och så börjar blicken när man är på nya ställen att också se, finns det någon ny staty här som ger någonting. Men just den statyn är en sån där som jag oftast slänger ögat på. Fast jag har sett den nu hur många gånger som helst så måste jag ändå slänga ögat på den när jag springer förbi där. Tack. Ja, jag tänkte väl mer på de här väldigt otippade sakerna som kan hända när man minst funderar. Jag var i London för ett par år sedan och satt i Covent Garden och var lite trött och fikade. Och helt plötsligt så kom det två stycken personer från Royal Opera Academy och gjorde en fantastisk föreställning där de utnyttjade liksom balkonger och hoppade runt omkring bland alla människor. Och ja, det var vi rös nog hela gänget där omkring och som sagt helt otippat. Händelser som sitter kvar. Ja, då går vi till frågorna här nu och då ska jag börja fråga Gunilla här. Magdalena Malm här på Statens konstråd, hon menar att konsten har potential att generera både delaktighet och hållbarhet i mycket större utsträckning än idag. Men procentregeln tycker vi ändå inte bidrar tillräckligt för att utveckla de här miljöerna. Är det dags att utveckla procentregeln nu efter 80 år? Ja, men jag tycker alltid man ska fundera över politiska beslut och hur man kan utveckla dem.
utifrån hur samhället faktiskt har utvecklats. Så jag tycker det som Magdalena lyfter fram här lät ju väldigt spännande, hur man faktiskt får in det här med konstnärlig utsmyckning och få med medborgarna på ett helt annat sätt. Och det tror jag är en jätteviktig del i samhällsutvecklingen, att vi faktiskt inte bara skapar värden i konstverk som är bestående, utan att vi faktiskt också får med medborgarna i hela den processen. Idag befinner vi oss i en situation där vi har ett jättestort behov av att rusta upp inte minst våra miljonprogramsområden. Och att vi faktiskt har med just den tanken när man gör det. Att man behöver titta på både arkitektur, design, hur blir det miljöer som är funktionella för de som ska bo i miljöerna, och då måste man ha med dem. Och det är klart, sen är ju frågan hur ska man då utveckla den här 1%-regeln i det. Där har vi socialdemokrater sagt att vi behöver titta över 1%-regeln. Jag tycker att det blir väldigt tydligt när man lyssnar idag. Det är en fantastisk regel, men hur ser vi till att den faktiskt används och hur kan man utveckla den? Och då ska vi naturligtvis titta på alla på de här goda exemplen som nu görs. Och utifrån de erfarenheterna se vad är det vi som politiker i så fall skulle kunna tillföra för att utveckla den här ytterligare. För det står inte jag här och är experten på den. De experterna finns ju som jobbar med den idag. Har du någon strategi för hur vi ska uppnå det? Eller? Ja, men det är väl att göra en utredning. Ja. Nu har vi konstnärsnämnden har ju gjort en utredning som är jättebra och som kan vara en grund i det. Och att vi faktiskt nu går vidare, om det kanske ska vara tillsammans med Statens konstråd och Myndigheten för kulturanalys, som att man verkligen tar ett helhetsgrepp över den här frågan och ser hur kan vi utveckla den. Nu har vi också den här utredningen med arkitektur och design. Jag tycker det finns verkligen en anledning att få ihop alla de här olika delarna. Borde konstbegreppet vara med i den? Som det säger, man säger arkitektur, design, form och design. Ja, det tycker jag. Borde absolut. Vara konst också? Ja, det tycker jag. Redan i den. Ja. Ja. Det tycker jag att man ska lägga till som ett tilläggsdirektiv i den här utredningen. Christer, vad bör göras för att det ska satsas mer på att skapa intressanta, spännande och attraktiva offentliga miljöer, byggnader och infrastruktur? Jag håller med om mycket det som Gunilla sa tidigare, men för att börja med en anekdot eller min egen berättelse, då det är att jag satt som vice ordförande i kulturutskottet under några år, och det var ju fantastiskt roligt. Jag lämnade för 1,5 år sedan ungefär, och då fick jag frågan för rätt många: jag hade lämnat kulturpolitiken nu och du är inte engagerad i kultur längre. Och just i den frågan tror jag ett av problemen finns, därför att det kan inte bara, ska man lyckas med detta så kan det inte bara vara kulturpolitiker som sysslar med kultur. Det måste vara de som sitter i byggnadsnämnden som får fundera på de estetiska processerna när man bygger och hur det ser ut efteråt. Det måste vara de som jobbar i arbetsmarknadsutskottet där jag jobbar nu som funderar på hur kultur kan få människor att växa och få självkänsla och så vidare. Och just det här, så länge man behåller kulturpolitiken som något som ligger för sig självt och inte ser till så att det är integrerad part av liksom hela politikområdet, så lyckas man aldrig med detta. Utan då riskerar det att bli okej, så har vi den där 1%-målet också som vi måste leva upp till. Det måste in i hela politikens kärnområde och bli en viktig del i hur man får människor att växa och utvecklas. Då tror har du jag någon idé om hur man ska få in den på det sättet? Ja, vi behöver ju politiker som är mer engagerade i kultur på alla områden i svensk samhällsliv. Då kommer jag till det här, man hör stora politiska tal och inte ordet kultur nämns, vilket jag tycker borde vara självklart att man redan i inledningen av varje viktigt politiskt tal pratar om kultur. För det är ju myllan som vi växer ur. Jimmy Åkesson gör det. Ja, så beror det på förstås på hur. Så. Agneta, vilka konkreta åtgärder kan man vidta för att konsten ska kunna betyda mer för de gemensamma miljöerna? Oj, ja, det finns ju mängder förstås. Jag tror ju att det här med 1%-regeln har gynnat oss bra, och jag tror att det är bra nu om vi får mer genomlysningar och att man synliggör vilka det är som gör bra saker och vilka det är som borde göra bättre saker framöver när man bygger. Det är ju också så här att i Sverige så är det ju... Det är ju en del kommuner som bygger mycket nytt, men sen är det ju en rad kommuner som på något sätt blir lämnade, ja, som inte bygger alls utan som snarare får riva, och där det kanske snarare skulle behövas mer av ny kultur för att
öka attraktiviteten. Och det gäller ju dels i det här med de här mångmiljonsprogrammen som behöver rustas upp, men också i mycket glesbygdskommuner. Så att där kan jag ju se att man kanske genom kultursamverkansmodellen eller något liknande skulle kunna på något sätt hitta lite kompensatoriska åtgärder. Tror jag hade varit oerhört bra. Sen har ju vi lagt in lite extra pengar till alla utställningar och sådana där saker. Och vi tycker ju också att man ska ha en översyn av den här 1%-målet. Det har vi också lagt in i vår budget. Cecilia, Konstnärsnämndens rapport, den visar att 1%-regeln inte alltid används av statliga aktörer. Hur kan staten se till att 1%-regeln tillämpas fullt ut inom både statliga bolag, verk och myndigheter? Självklart så måste en bättre eller tätare dialog om det här, hur viktigt det är, och alltså att det blir viktigare för flera människor. Och hela det här tänket, nu vi pratar om konstnärsnämnden och konstrådet och Boverket, det är att man samverkar och ser vikten i det här, för att ofta är man ju så inriktad mot vad man själv gör så man ser inte helheten. Och just det här, kulturutredningen hade ett resonemang om aspektpolitik, att kulturen skulle ha aspekter på olika delar i samhället och hur uppnår vi detta. Och det tror jag är oerhört viktigt, och flera har ju vittnat här om att kultursamverkansmodellen, som har hetat olika saker, men nu när den är i sjön, att den då just det här att man binder ihop olika aspekter i samhället med de här kulturplanerna, så att man ser kulturens roll, och att vi måste jobba vidare på det här. Men jag tror ju också att vi måste titta på utbildningen. Min farfar, som examensuppdrag när han blev ingenjör, då skulle han göra ett konstverk. Det var hans examensuppdrag, och han ritade då i De sju dödssynderna. Inte den vackraste tavlan jag har sett, men den är väldigt uttrycksfull. Och jag tror det här att vi måste inom utbildningarna också måste ta tillbaka det konstnärliga inom arkitekturutbildningar, men också i konstutbildningarna, att det här ingenjörstänket, där måste vi bli mycket bättre och samverka. Om vi knyter tillbaks lite till frågan där med hur ska staten se till att 1%-regeln tillämpas fullt ut? Jo, men just till detta exempel, att man... Bolagen. Vi har Vattenfall som bygger ute i Solna, och där använder man inte procentregeln. Hur ska man göra med det? Jo, men just dialog. Ja. Att man faktiskt hela tiden enträget. Jag tror inte att vi ska sätta en stoppskylt och en pålaga på så mycket böter, utan nej, vi måste resonera så där djupare, och där har staten en jätteviktig uppdrag, och där har vi några aktörer som kan bidra i det här, men också att de myndigheter och de som sitter i insynsrådet får den här insikten, så att man ställer frågorna och att det blir ett djup i den här diskussionen. Och är det någon att vi också andra jobbar... som har synpunkter på det här? Vad kan staten göra för att den här regeln ska användas på alla? Ja, nej, men alltså mer, om man nu ska gå in på den här mer generella, så är det klart att under en lång period så har det ju känts som att vikten av konst har på något sätt minskat lite grann. Vi tar bort estetiska ämnen på gymnasiet, vi tar bort en del på lärarutbildning, och det är någon sorts grundläggande nivå som kan behöva höjas. Också en ordentlig strategi för musik- och kulturskolor och så vidare. Så att jag tror väl att den där breda basen kan behöva höjas ett snäpp också. Christer, vill säga något om det? Och Gunilla också. De konkreta medel man har, det är ju som motpart i kultursamverkansmodellen, att faktiskt föra fram de här aspekterna i samtal med alla de som är med i modellen. Och ett annat är väl att man också är väldigt tydlig med att MU-avtal och visningsersättning och sånt där ska gälla. Så att staten har ju i sin dialog med de olika parterna en ganska stor möjlighet att påverka. Gunilla? Ja, det tycker jag också, att vi från statligt håll, vi kan ju faktiskt vara mycket hårdare, tycker jag. Eller tydligare, inte minst mot våra statliga myndigheter.
och se till. Vi hade ju en diskussion igår om det här med MU-avtalet bland annat, och där tycker jag ju att man, alltså alla de som faktiskt får statliga medel också har ett uppdrag att följa MU-avtalet. Och det är klart att genom det så får ju också samverka, genom samverkansmodellen, eftersom de också får statliga medel, så ska ju de också naturligtvis följa MU-avtalet. Så då ska vi förklara vad MU-avtalet är, för det handlar om utställningssituationen, att konstnärer ska få ersättning där. Ja, så det är ju ett verktyg som vi kan göra, vara tydliga. Sen tänker jag det här, det är ju alltid den här diskussionen, jag tänker Monica var inne på det här med att vi från SKL, vi vill ju helst inte att man ska tvinga till. Alltså vi skulle ju kunna säga från statlig nivå att vi lagstiftar om att det är 1%-regeln. Det är det som gäller. Och det tycker inte jag man ska vara främmande för att faktiskt fundera över. Sen är det ju så att mina kommunala kompisar vill aldrig att man ska lagstifta om någonting. Eller oftast inte, om man inte också skickar med medel. Så jag förstår det, det är det samspelet, och det måste man ju förstå varandras olika roller. Men jag tycker också just ifrån att man faktiskt tittar på hur ser det ut. Jag tror att det är det vi behöver ha. Nu har vi haft den här regeln sedan 37, det är ändå väldigt många år. Och det var någon som sa igår en diskussion att det var otroligt framsynta politiker som 37 tog den här regeln om 1%. Och det ska vi vara glada över. Men då kanske vi också måste se, följer man den? Eller är det så att vi måste vara skarpare? Om det nu är så att 97% gör det, ja, men då är det ju inga, då är det inga problem att vi också säger att det är en... att det är en, inte bara en vad säger man? Det är en tvingande regel. Men det är klart att är det väldigt få som inte gör det, då blir det alltid mycket tuffare. Men jag tycker, då kan det ju vara att man faktiskt genom den här utredningen så får man se hur ser det ut och vad är det som gör att man inte följer den. Är det, och då så, har vi en fråga här. Det kan handla om kunskapen, och då är det ju det som är en av de viktigaste delarna. Hur ser vi till att få ut kunskapen? Och jag blir jätteglad när jag hör fastighetsägarnas vice vd som faktiskt lyfter fram att deras fastighetsägare ser en vinning i att man faktiskt skapar samhällen runt omkring fastigheterna som är attraktiva. Att det är det som är viktigt. Och de har ju en otroligt viktig roll i det här. Absolut. Men sen tanken funderar jag på plan- och bygglagen som också är en sån del. Hur kan man få in den tydligare i den? För där, då är det ju början av en byggprocess. Och vi ser att ett skäl ändå till att inte alla statliga verksamheter använder procentregeln, det är ju bolagiseringen. Att man inte längre äger sin, och även att man hyr lokaler och så här, att det ser annorlunda ut nu än när regeln infördes. Och i konstnärsnämndens granskning som Stefan jobbade med, då rekommenderar man ett statligt direktiv om 1%-regeln för statliga bolag, verk och myndigheter. Och då frågar jag Christer först här, tycker du att det vore en bra idé, och vad borde ett sånt direktiv i så fall innehålla? Nej. Tycker inte att det är en bra idé? Nej, men jag tror att ska det här funka så måste det ändå ske utifrån en dialog. Därför att annars så kommer man bara till att försöka hitta undantag och sätt att redovisa 1% på ett annat sätt. Man måste ha ett engagemang för att det här ska funka. Och vill man inte visa att man tar det här på allvar, så kommer man till att hitta vägar runt det. Vi kan ju ha Vattenfall till exempel i huvudet. Ja. Vi vet ju hur mycket pengar som snurrar runt där. Ja, det är ju få saker som är mer estetiskt tilltalande tycker jag än ett Vattenfall. Så det är märkt att de inte tänker på det sättet de också. Att gestalta sin egen produkt. Så. Cecilia, ni ska alla få säga ja eller nej på den här frågan. Ett direktiv från staten. Nej, jag instämmer i vad Christer har sagt. Mm. Och Gunilla, vad säger du om Stefans förslag? Jag tycker det är en väldigt spännande idé faktiskt. Ett direktiv tycker jag absolut att man skulle kunna göra. Agneta? Så det är två ja och två nej här. Har du någon kommentar om det, Stefan, det här direktivet? Jag ska väl inte ha så många kommentarer egentligen om direktiv eller inte. Staten är ju min arbetsgivare, men vad man kan säga är ju att om man nu ser över arkitekturprogrammet här och det som kommer ut av det, det kan ju fungera som ett direktiv i sig. Och jag tror också, och det försöker vi ju säga i rapporten, att det kan vara bra om bild och form, konst kommer med i sammanhanget, med tanke på att man pratar idag om samverkan och totalgestaltningar av miljöer så att säga. Och i det här fallet handlar det ju inte bara om nybyggnation och sånt, utan här handlar det ju om de miljöer man är i och vistas i. En annan sak som jag försökte säga förut, det är ju också det att trots att det är mycket av en tillfälligare karaktär av offentliga lokaler, så vad vi lyfter mycket där, och det nämnde jag väl som hastigast, det är att man fortfarande har ju staten
och samhället och det offentliga, ska jag säga, inte bara staten, här har ju liksom samma behov. Det är samma service behöver. Alltså, fast då äger det offentliga inte alltid, men man kan fortfarande, menar vi, ha väldigt samma liknande krav på de miljöer man vill ha. Det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig i den här liksom, processen. Okej. Okay.